Ja, vad tror du, älskling? Jag tycker den är jättefin. Den är så enorm. Mullig, va? Ja. Ja, hej. Hallå, hallå, hallå. Ja, den är jättefin. Vi tycker väl bara att den är lite stor. Ja, det där beror på vad man har för prioriteringar. Det är lite det som är grej med en sån här kära. Har ni barn? Ja, vi har en liten tjej på 2 år. Ja, häftigt. Henne älskar ni såklart. Ja. Det gör vi. Ja. Ja, det gör vi. Ja, det är klart ni gör. Ja, då tycker jag att ni gör bra prioriteringar. Ni har barn, ni vårdar det här barnet. Ni vill att barnet ska åka säkert, ni vill ha en sol. Hydraulisk luftfjädring, vad ska det vara bra för? Ja, det innebär alltså att du kan trimma upp bilen 30, 40, 45 centimeter och vada genom 1 meter högt vatten. Okej, men när ska man göra det då? Om fontänen på Karlaplan springer läck. Sen är den ju väldigt krocksäker, den här bilen också. Fast det är ju inte farligt för andra att krocka med den här bilen. Jo, det vill jag lova. De dör som flugor. Sen är det fyrhjulsdrift, va? Så du kan ju boxera en annan bil som har fastnat. Eller en båt som... Nu, vänta. En båt på Karlaplan? Ja, om det blir översvämning. Men du, den måste ju släppa ut rätt mycket avgaser, en sån här stor bil. Ja, fast... Jo, men vadå? Det är ju en ynka bil. Så det behöver inte ni tänka på. Det är när alla har såna här som det blir... Den är alltså gjord för extrem terräng, den här bilen. Mm. Drar jättemycket bensin. Fantastiskt mycket. En dyr försök, ja. Ja, mycket. Typ omöjlig att parkera. Totalt. Den är väldigt stödbegärlig. Yes, sir. Och allt det här får vi för 750 000. Yes, ma'am. Hur är andrahandsvärdet? Skitlågt. Vi tar en. Ah, kul. Häng med. Karsten, har vi två dumhuvuden här.